presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Ja, medan folk bakom oss är på väg hem så står vi här och snackar efter en comeback. Hur var dagen? Ja, det var magiskt att få göra comeback, och det är någonting man har längtat efter länge nu. Fansen var magiska, fullsatt, halsdukar överallt. Fick en bra hyllning själv också, vilket var en otrolig känsla och gåshud. Om vi tar det tillbaka till gårdagen då på juldagen här och tränar lite grann. Visste du då att du skulle spela, eller behövde du natten för att liksom känna efter det sista? Det kändes bra igår, men vi tog ingen beslut förrän idag. Det var väl lika bra att vänta och se. Så det kändes bra idag också, och det gjorde det. Och det var skönt att få vara där ute igen och inte uppe på läktaren. Nej, precis. Läktaren har du sett nog av nu, känner vi. Ja. Eller nappen då, vi började där matchen började. Tomkins först ut och sen du. Vi höll lite på Joel, bara så du vet. Jaha, ni gjorde det. Ja, men vi sa att vi känner lite på det. Ja. Det var ju mäktigt. Ja, det var sjukt mäktigt. Det var en av de mäktigaste ögonblicken i min karriär hittills, skulle jag säga. Så det var en otrolig känsla. Alltså för oss som aldrig kommer att uppleva det där själv, vad är känslan när man står där ute och lamporna är på en bara du liksom? Det är svårt att få det stödet. Ja, det är ett sjukt stöd att få, och det gör det också lättare att spela här på hemmaplan, såklart. Men ja, det är svårt att förklara känslan. Den är otroligt mäktig, och ja, man blir varm i kroppen. Det blir man. Matchen då? Det är en, jag tycker väl, ganska bra annandagsmatch. Det brukar vara lite CSO med standarden. Först var väl så där, men sen tog det sig som hockeymatch. Ja, jag tycker vi var väl kanske inte jättebra i första. Men sen jobbade vi oss in i matchen och gör två riktigt bra perioder. Och förlängningen kanske var värda 3 poäng, men det var starkt att vinna till slut ändå. Thomas pratade i en intervju här innan jul om publikens betydelse, just att ta i det där lilla extra. Var det en sån dag idag? Ja, verkligen. Vi hade redan stöd matchen igenom, och det var ett otroligt tryck på läktaren, och det gör det mycket lättare att spela. Så är det. Det är en helt okej fight att komma tillbaka till, antar jag. Ja, verkligen. Det var magiskt där ute idag. Både på plan och få lira igen, men också på läktaren. De var riktigt bra. Det var också Victor Ejdsells sista match på avstängning. Han är tillgänglig nästa match med då, om ett par dagar mot Leksand. Vad känner du att vi behöver göra bättre? Ja, första perioden såklart. Ja, det kommer vara viktigt att få tillbaka honom. Verkligen. Men en summerad annan dag. Folk åker hem, vi åker hem glada. Eller vad känner vi? Ja, verkligen. Nu är bara ta nya tag.